Man är ju superstressad, de kommer ringa dig, du måste hjälpa. Lugn och fin. Vem kommer ringa? Ett nytt jobb. Vadå, ska du sluta på jobbet? Jag vet inte, men jag hade inga referenser så jag skrev upp dig som kontakt. De kommer ringa dig snart. Du måste låta trovärdig och ärlig. Kom igen, det är viktigt. Lugn. Jag löser det för dig. Vem känner dig som jag? Ja, sedan är han ganska ofta lättirriterad. Stress hanterar han ju dåligt för då skriker han. Han skäl även dasspapper från jobbet. Jag har själv sett det. Ganska konsekvent nej-sägare när jag tänker efter. Ja, men i motgång brukar han ju sjukskriva sig. Han är usel på att svara på både mail och telefon. Okej, men det var ju väldigt bra att jag fick höra allt detta från dig. Ja, men självklart. Behöver du mer så finns det mer. Mycket mer. Nej tack, jag har mer än nog. Ja, hur gick det? Jag berättade alltså, nu kommer det inte störa dig mer. Vad 17 menar du? Jag var så ärlig jag bara kunde. Men jag vill ju ha jobbet! Nej. Hallå!